ett antal olika föreläsningar. Vad som har varit extra roligt i det här projektet har varit att vi har haft psykehusbygg från Norge. Våra kollegor från vårt grannland har deltagit aktivt här och Paul Ingdahl som står här framme kommer att säga några ord om det. Och från PTS är det Irene Brodell och Åsa Norby som har suttit i styrgruppen och de kommer också säga någonting här efter jag har hälsat välkomna. Att vi har kunnat samverka på det här sättet med Norge, ett grannland, har varit spännande och roligt på många sätt. Det har ju gett en relief till våra egna funderingar, vår egen kunskap, att se det med lite andra glasögon hur vi resonerar och funderar här. Och vi har ju också i vårt program hälsat på mycket flera olika projekt i Danmark och vi har också ett danskt projekt som ska beskrivas här idag så att vi får det här skandinaviska utblicken. Och det är ju för att försöka ge en sorts allmängiltighet åt de funderingar vi har och kunna lyfta dem. Och det tycker vi att vi har haft stor glädje av i det här projektet. Men det kommer ni att märka mer här under dagen också. Vi kommer då idag att också lyssna på den nationella samordnaren för psykiatri, Ing-Marie Wieselgren, som kommer att delta via en inspelad video. Hon har läst vår rapport och har några kommentarer och ord på vägen till oss därifrån. Vi kommer att få en del av ett patientperspektiv på lokalerna. Och vi kommer också att få en överblick över forskning. Det är en viktig del av våra konceptprogram. Roger Ulrich kommer att hålla ett föredrag där på engelska. Han är på väg med ett försenat tåg, som vanligt. Men han har sagt att han är säkert här före 11. Det hoppas vi. Annars får vi improvisera. Vi kommer att få se tre goda exempel då från Norge, Sverige och Danmark. Och sen kommer huvudbandet, så att säga. Det andra är förbanden. Då. Huvudbandet är då konceptprogrammen med Lin Tan och Sofia Park som kommer att presentera det, som har varit motorerna i den arbetsgrupp som har arbetat med detta här under ett helt år. Och som avslutning på dagen vill vi då ha en liten kort diskussion där ni får möjlighet att ställa frågor till föreläsare och till andra som har arbetat med det här programmet så att vi kan samla upp våra intryck tillsammans innan vi skiljs klockan 4. Hoppas ni får en bra dag. Mycket välkomna alla. Då lämnar jag över till Irene och Åsa. Ska du ta min mick här? Ja, jag heter Irene Brodell och är fastighetschef i landstinget i Kalmar län. Och precis som Peter sa så sitter jag med i styrelsen i PTS forum och har varit med i styrgruppen för detta projekt som idag kommer redovisas. Och jag heter Åsa Norrby, fastighetschef i landstinget Blekinge och sitter också med i PTS styrelse och i styrgruppen. Och tyvärr så skulle vi haft Charlotte Brun med oss också som också är som är med i styrgruppen. Hon kunde tyvärr inte vara med för hon är sjuk. Och vi tänkte lite kort berätta vad PTS forum är för er som inte känner till det. Det var ett nätverk som det var ett antal landsting som startade 2004. Och har utökats fram till nu, så nu är det 16 landsting. Och vi samverkar kring kravställande vid byggnation av vårdlokaler. Så att det är viktigt att vi försöker delge varandra kunskaper och erfarenheter. Men vi har ju också då den förmånen och bland annat har Chalmers som en part. Så att vi bygger det vi gör på evidens har varit väldigt viktigt. Vi har under årens lopp gjort en del konceptprogram. 2010 var det nog Jönköping som hade de första utbytet med något typ av forskningsprojekt. Sen 2012 så har det samarbetet med Chalmers varit och det är väldigt värdefullt för oss. Och det är ju inte minst viktigt nu i de tider det byggs som aldrig förr. Och det är oerhört viktigt att de pengar som man lägger på byggnationen verkligen blir så rätt som möjligt. Och då är det PTS-samarbetet som vi har ett otroligt värdefullt för oss landsting. För vi delger varandra kunskaper och erfarenhet väldigt öppet.
Nej, jag kan väl bara tillägga att de här konceptprogrammen är väldigt viktiga för oss också att ta fram. Det är ett verktyg för alla lokalplanerare inför i de tidiga skedena och veta vad vi ska bygga och hur vi ska bygga på bästa sätt. Och just att det är då med hjälp av Chalmers, med brukargrupper och med andra inom branschen, vårdverksamheten som är med och tar fram de här, är väldigt, väldigt viktigt för oss. Hej, jag heter Paul Ingdahl. Jag jobbar i Sykehusbygg. Sykehusbygg är ett nationalt hälsoföretag i Norge som planlägger, utvecklar och genomför byggeprojekt i sykehus. Samman med min gode kollega Rune Reinås har jag fått glädjen av att vara med i den här projektgruppen för det här konceptprogrammet som vi ska få presenterat idag. Det blir väldigt spännande. Jag har med ganska många kollegor från Norge idag. Det är väl cirka 100 år sedan vi hade en storskilt utbyggning av psykiatribygg i Norge. Och nu börjar de att bli utdaterat och vi har egentligen ganska storskilt utbyggning av och många projekt runt omkring i hela Norge på psykiatribygg. Vi har allerede brukt noe av kunnskapen vi har fått med oss fra de her konseptprogrammene og arbeidet med det så langt inn i de prosjektene allerede. Og det skal bli veldig spennende å se hvordan vi kan få anvendt det videre. Ja, jeg vet ikke hva jeg skal si om sykehusbygg. Jeg vil i hvert fall bare på vegne av sykehusbygg få takke for at vi har fått være med i dette arbeidet. Jeg håper at vi kan få utvikle det samarbeidet videre. Allerede i morgen skal vi sette oss ned og diskutere hvordan vi kan samarbeide videre. Så det er vel egentlig bare å takke PTS og Chalmers for at vi har fått være med. Takk så mye. Og det er precis som Paul beskriver her, at hva jeg har forstått, så skal Sykehusbygg også utvikle konsertprogram og Lokum. I Stockholm har jag också arbetat med sina konceptprogram som många av er säkert känner till. Och tillsammans med PTS och Chalmers ska vi ha en dag imorgon och titta på vad har vi lärt oss av detta med konceptprogram. Hur används de och hur kan vi utveckla dem framöver? Och inte minst hur kan de uppdateras och vidmakthållas så att vi inte producerar saker som står i perma och som sen blir inaktuella alldeles för snabbt, utan hur kan de bli en levande del av kunskapsbygget? Och vad vi har lärt oss av de här konceptprogrammen från när vi började 2012, tror jag vi gjorde det första om den goda vårdavdelningen, det är att de används mer än vad vi anade att de skulle göra när de producerades första gången. Och det har gjort det också stort ansvar i det att de används så mycket. Detta är ju då det femte konceptprogrammet som vi tar fram här. Och vi har tillsammans med PTS men också Landstingens fastighetsråd och Forum Vårdbyggnad så har vi ett samverkan som heter Aktörsnätverket för vårdens byggda miljöer. Vi träffas på Sveriges kommuner och landsting 3 gånger om året och diskuterar just forsknings- och utvecklingsfrågor och också konceptprogram. Och i samband med det så har vi sett hur kan ett sätt att då att utvärdera och hålla vid liv i de här konceptprogrammen, det är att använda sig av en kontinuerlig utvärderingsprocess också. Och i enlighet med den tanken då så tog ju Centrum för vårdens arkitektur fram en rapport om en patientrum som publicerades förra sommaren. Och som förlängning av det då så pågår just nu en uppdatering av den goda vårdavdelningen, så är det första konceptprogrammet. Så här försöker vi se en cykel av konceptprogram, utvärdering, uppdatering av de olika konceptprogrammen. Så det är ett sätt som vi ska försöka hantera aktualiteten i programmet. Så att om 5 år så blir det en utvärdering av de psykiatrilokaler som ni nu går hem och ritar och bygger. Och sen får vi uppdatera det här programmet som vi ska presentera idag. Tiden står ju aldrig stilla, utan det kommer ju att rulla på och förändras på samma sätt som alla de andra programmen har gjort.